är en stad med cirka 75 000 invånare. Luleå ligger i Norrbotten på Sveriges östkust. Vintern börjar i slutet av november och medeltemperaturen under vintern är cirka minus 10 grader Celsius. Aktiviteter som är vanliga under vintern är skidåkning, skridskoåkning och promenader på isen. Luleå är mest känd för dess isbrytare, isvägar och stora kran på Södra Hamnplan.